Hej allihopa! Jag fick bara ett meddelande på Messenger under tiden som jag satte på kameran. Jag tänkte testa Åbro Lejon. Nu är det ju lördag som alla vet. Även om ni ser den här videon i efterhand. De har gjort om Åbro Lejon. De gjorde ju om burken. Burken var ju guldig från början. Sen blev den grå. Jag vet inte om den säljer bättre, om den är en annan färg eller hur. Men det spelar inte stor roll. Jag har typ inte druckit den här sen... Jag vet inte hur många år, men kanske... ett par år i alla fall. Så, vad bra. Nu rann det över lite, vi får vänta lite. Till skummet åker ner. Vart lite mycket skum, jag har inga glas som ni vet. Eller kanske inte ni vet. Men... bolaget säger i alla fall, brödig smak med inslag av honung, apelsin och urter. Så man känner någonting utan att behöva lägga näsan i skummet. Det luktar ungefär som en Åbro 7-3. Så jag vad smakar då. Det har varit lite mycket skum. Smaken påminner lite grann om Åbros 7-3. Men kanske inte lika bass i smaken. Om man säger så. Åbro Lejon ekologisk starköl. Åbro Lejon är en kraftfull ekologisk pilsner med markerande humleton. Den är bryggd på bayersk vis. Med 90% pilsnermalt och 10% rostad munchermalt. Ursäkta uttalningen. Jag vet inte hur du ska uttala som någon vet bättre än jag vet inte. För att få en smakrik balans mellan arom och bäska har vi använt rikligt med humle serveras bäst vid 8 grader. Jag tycker faktiskt att den här är god för att vara ekologisk. Jag drack en grön burk en gång. Green någonting. Jag vet inte riktigt vad den heter, men... den smakade förfärligt alltså. Tack och lov så blev jag ju bjuden på den en gång. När jag var ute med mitt gamla jobb. Var ute åt. Men köp jag den här. Visst det kanske skiljer. Jag ska se hur mycket det skiljer. Det skiljer... 1 krona på den här och Åbro 7-3. Vill ni ha något lättdrucket så köp den här. Vill ni ha någonting att suga på ganska länge så köp Åbro 7-3. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Ha det bra allihopa. Hejdå.